kikar in OMX30 här inför öppningen. Och det är ju 15 september. Vi stängde ju på 15.87 och nu i natt så öppnar jag på 15.82. Och det har varit lite lägre på grund av om man går in på investning. Så har det ju missil från Nordkorea igen. Så det var Torbjörn lite negativt. Gå in och läsa lite kan man göra. Men det ligger ju på 15.85 ungefär. Så vi lägger ju, eller vi ligger ju tekniskt sett minus. Så ja. Så vi får se om det, om vi får någon reaktion idag. Jag räknar med att det blir en reaktion idag. Så jag har satt datum 14 idag. Yes, jag förväntar mig en rekyl ner som jag har pratat om. Sen pratade jag lite om att en ny bulltrend kan ha satts igång då när vi fick över den där. Och vi vet ju inte hur långt den går. Det kan ju bli en liten topp här och sen fara ner, utan vi får se. Men när vi bryter ja, toppar så, så är det ju trendskifte på gång där. Men om vi gör så här, vi kollar ut i veckoupplösning då. Vi visar lite förut att OMX30 har ju gått väldigt i sidledes. Den har ju inte exempel som USA och diverse andra index har ju alltså gått med högre bottnar hela tiden. Vi kan ta USA här. Alltså exempel så här att och ju längre han går i sidledes ju starkare utbrott kan man räkna att man kan få då. Men vi vet ju inte upp eller ner. Men så jag ser tillbaka lite till. Och gör man så här, man tar i veckoupplösning då och line charts. Och tar den och sen går ut. Så har vi en väldigt stor range här. Och här kan man säga att det var en falsk utbrott från rangen. Vi gick ner. Och sen gick det på. Och här nu då. Troligen ett återtest. Det kan också vara att det är något väldigt stort på gång. Att vi ska ja, kanske börja bygga högre bottnar och toppar till den här. Ja, kanske i 10-15 år framåt. För tar man lite här nu och kollar. Sätter han den då. Blir det rätt nu då. Ja, så har vi ju stängt på 15.32 nu då i veckoupplösning nu då. Ta vi bort den. Och IT-toppen där stängde på 15.30. Så vi har ju stängt ovanför den toppen. Det tycker jag är bullish. Det här är ju en utbrytsnivå. Så kan man säga. Vi bröt oss över. Och gick ner. Och testade den zonen. Och det vände ner. Och nu. Upp. Och
kasta av zonen och vi fick en vändningsformation. Kolla med CC-indikatorn. Så är vi på låga värden på veckoupplösning. Ja, det, tittar man så här så känns det precis som att ja, svenska börsen har något stort på gång. Ja. Och vi får se om vi går över all time high. Det är lite roligt nu att om vi börjar att gå och göra ha högre toppar borta en tid bara. Så kan det vara ett ett förbannat bra köpläge här. Så så blir jättekul. Ja, sjukt om vi börjar och trenda på uppåt nu då. Då snackar vi, alltså det är väldigt långa nu då. Och det tar tid. Men, yes. Det är lite också, om man kikar lite här då. Kanske att det är 1, 2, 3, 4 och så blir det 5 i stora. Men det här nu, frågan om det är 1, 2, och sen är det ju 3, 4 och 5. Då får vi se. Spännande i alla fall. Yes, ja, jag kommer ikväll som vanligt. Så jag får hoppas på att det blir en bra dag nu då. Det är lite med, det kan jag ju nämna lite om idag nu då. Vi har ju reaktionsdag. Värde 175 tror jag för dagens datum. Den ligger ju på kardinala krosset. Och gang säger ju 1581 och 1561. Och sen har vi ju 1548 och 1541. Min tanke är ju om det blir någon ras nu på grund av Nordkorea, vad som hänt i natt nu då. Om det skulle falla ner till 1561, då har vi ett gangnivå där som går in med dagens reaktion. Det, min tanke är att då köper jag där. Men det är... vi ska kolla, vi gör så här. Vi kör in i 10 minuter. Det är lite redan här nu vid 1571. Då har vi ju gått ner cirka 16 punkter. Det är det jag pratar om ibland. Skulle vi ha nu exempel att 1, 2, 3, 3 nu då, så får vi ju en rekyl ner. Det är det. Först är det ju 15 punkter, 30 punkter. Så jag har koll lite. 35. 30 är vi. 1557. Jag har ju en satt en position här vid 1552 om det skulle fara ner dit. Yes. Ja, vi nöjer oss så. Yes, vi hörs ikväll. Ha det så bra. Hej svejs.